Så, jag sa ju att vi skulle hälsa på den onda trollkarlen, men vi tar och gör oss till hjältar först och kollar vad som händer då. Hjälte blir man ju om man får upp en färdighet till nivå 5, ganska svårt men det går. Eller tar ett tag men det går. Eller 2 till nivå 4, kanske går snabbare. Då blir man hjälte. Då händer ett par saker. Det första är att man får skriva upp ett hjältenamn för sin äventyr som kan vara så här blixtsvärd eller någonting annat coolt. Eller isklotkastaren, ismästare kanske. Eller någonting sånt. Som ett efternamn, fast häftigare. Det andra är att i Dvärgavalvet och i Gyllene trädens dal så blir alverna och dvärgarna så glada över att det finns hjältar som slåss mot det onda trollkarlen att när man kommer dit, så, och det står här på referensbladet också, första gången man kommer dit och är en hjälte så drar man 3 magiska föremål och väljer 1. Magiska föremål, de är inte alls dumma. Oj, vad har vi här? 1, 2, 3, vad ska vi se? Det här är ett farykiskt dragsvärd. Det är en osynlighetsmantel och elementarmagikerns stav. Särskilt mäktiga föremål. Så får man ett sånt gratis då från, i det här fallet, dvärgarna. Jättetrevligt. Och skulle man också ta sig upp till Gyllene trädens dal så får man ett till magiskt föremål där. Det är det som händer när man är hjälte, förutom att man får lite extra ärepoäng, men det ska vi se i en annan video när vi pratar om hur spelet slutar. Ses där!